Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag håller på att lägga ögonkräm för jag glömde det. Alltså hela mitt stativ är så snett. Alltså jag måste verkligen köpa ett nytt. Men jag tänkte vlogga idag i alla fall för jag kände för det. Och så får ni en extra video den här veckan som ni kan titta på. Katterna är så jobbiga, de var jättejobbiga. Det var någon gång i natt. Jag vaknade av att de sprang runt i rummet, vårt sovrum, och det var någon som liksom så här hängde på sidan av sängen och liksom klöste runt hela sängen, runt. Jag trodde bara det var Selma som höll på, men sen nu när jag snackade med Sebbe så sa han att det var två katter som hade hoppat på honom, så det var båda två som var jättejobbiga. Så jag tycker väldigt synd om honom för att han skulle upp väldigt tidigt i morse, han gick upp vid 4 för... Han började jobba 5:30 idag, så jag har typ också varit vaken sen han gick upp. För att om en av oss går upp, då tror katterna liksom att ja, men då går vi upp för dagen. Så då är de väldigt jobbiga. Ska jag få in mina linser? Jag snackade även en massa i när jag hade vaknat med Sebben. Och han sa det, eller han skrev det bara, jag kommer för sent i morse och så här. Och så skrev han, det var så jävla dåligt väder. Och jag tänkte bara... Vadå, regnade som fan eller vad fan har hänt? Nej, det här hade hänt. Det snöade en massa. Liksom igår. Alltså det var svinkallt och varit svinkallt nu de här dagarna. Det var typ så 2 grader. Så det liksom inte varit varmt. Men det har varit jättemycket sol. Så kollar man ut och så är det så här nu. Alltså jag hoppas verkligen inte det snöar så här dagen vi ska flytta. Men jag ska ta och göra en macka nu. Till frukost. Alltså vår lägenhet är så stökig just nu. Alltså man kommer knappt fram. Men det är så konstigt. Vi flyttar om några dagar. Idag så ska jag till Helsingborg i alla fall. Sebbe ska sluta tidigare för att han är jättesnäll och ska följa med mig. Jag ska på en arbetsintervju. Så jag ska vara där 4:00. Sen så har jag även en videointervju som jag ska göra idag. Mitt hår. Är den inkopplad? Det var nog inte. Så jag har faktiskt börjat styla mitt hår på ett helt nytt sätt som jag aldrig har gjort innan. Kan man igenom det bara. Så jag har börjat använda en produkt, en sån här typ värmeborste som ska göra ens hår platt. Och den här fick jag i något samarbete för flera år sedan. Som jag gjorde med det här märket. Irresistible Me. De gör typ hårförlängningar. Alltså deras hårförlängningar suger. Men deras stylingprodukter är faktiskt jättebra. Alltså min absoluta favoritplatt som kommer därifrån. Tyvärr så trampade jag på den för något år sedan så den gick sönder. Och sen dess har jag inte haft en plattång. Men den var så jävla bra. Så jag börjar med värmeskydd. Kan man ge dem produkten bara. Den här värmeborsten. Alltså jag tyckte inte om denna när jag fick den, för just då hade jag, alltså mitt hår var mycket mer lockigt än vad det är nu. Och det var väldigt, väldigt skadat, så jag, alltså för att mitt hår skulle se bra ut så var jag tvungen att platta det. Men mitt hår är av väldigt mycket bättre kvalitet, alltså jag har knappt kvar någonting av det slitna mer. Så den här värmeborsten funkar jättebra för mig nu. Moroccan oil. Sen är håret färdigt och det är liksom inte, alltså det blir inte så här spikrakt som det blir liksom med en plattång. Det är fortfarande lite
frissigt här. Men jag nöjer mig med detta. Jag är så jävla nervös inför idag. Inför intervjun. Och alltså, jag vet knappt ens varför. För jag brukar ändå inte vara så nervös inför arbetsintervjuer. Jag tror mycket är också för att jag är så jävla nervös inför allting. Alltså jag är så stressad och så nervös av den här flytten. Jag har så mycket mardrömmar på nätterna. Och det, alltså jag märker liksom det direkt. För så fort jag liksom blir stressad så drömmer jag väldigt mycket mardrömmar. Och har väldigt svårt för att sova. Så jag har haft det typ 2 månaders tid nu. Och det är lite störigt. Men jag är så stressad över den här flytten. För alltså jag är så jävla rädd för att någonting ska gå fel. För vi har haft problem med att vi inte kunde lägga till alltså vår nya hyresvärd på autogiro. För de hade skrivit helt fel i lapparna som vi fick. Men sen så fick vi tag på dem typ förra veckan. Så vi har kunnat göra det. Och vi har liksom inte fått någon avi eller något sånt. Så vi har inte kunnat betala vår hyra. Och man får inte hämta ut nycklarna om man inte har betalt hyran. Och jag vet inte hur det har gått med detta helt. För det är Sebbe som har gjort det. Och alltså jag är så nervös att vi inte, att vi kör till Helsingborg på måndag och ska hämta nyckeln och så får vi inte lov att hämta den. Det kanske låter så här, ja, men vad spelar det för roll? Men eftersom vi flyttar långt, vi bor ju, det är typ 14 mil enkel resa till Helsingborg, så det är inte så här att vi bara kan köra fram och tillbaka utan några problem. Så vi vill ju väldigt gärna att det liksom bara flyter på väldigt lätt och smidigt med denna lägenheten. Alltså, jag, som ni säkert vet om ni har följt mig, när vi flyttade in i den här lägenheten, det var inte jättebra skick på. Alltså det var hål i väggar och det var fula märken och massa sånt här. Och man skulle skicka in det till hyresvärden så de kunde fixa det, men det har de inte gjort. Och det tog typ 3 månader innan de ens svarade oss och massa sånt här skit. Alltså Ljungby bostäder är verkligen, alltså, sämst. De var precis lika dåliga i vår förra lägenhet också. Så den här lägenheten var ju ganska dåligt skick när vi fick den. Alltså om man betalar nästan 11 000 i månaden så vill inte jag ha massa fula märken i väggen. Alltså jag tycker inte det är rimligt. Och sen samtidigt på vår lägenhet som vi hade innan, där vi bodde i vår lilla etta, vi fick ombesiktning 5 gånger. För att det var någon som tyckte var lite klibbigt på golvet för att han gick in med sina svettiga strumpor. Det var massa sådana här saker och liksom, om man nu ska vara så hård mot en, alltså då får man vara hård mot alla. För här ser ju inte bra ut. Och just det med att de inte har fixat någonting och sen, det var typ i december eller något sånt här. Vi fick mail äntligen om att de skulle kanske måla våra väggar. Då hade vi ju typ redan bestämt oss för att vi skulle flytta härifrån. Och alltså som vi vet, vi har katterna, så vi kan ju inte ha massa nymålade väggar i hela lägenheten. För de kommer ju nudda det och sen så kommer de ha färg på sig och sen kommer det vara färg överallt. Plus att vi har ju satt upp tavlor och massa piss och skit som inte jag pallar ta ner och sätta upp igen för att de inte kunde komma och måla liksom i närheten när vi flyttade in. Så de fick bara måla in om en vägg här, för jag sa liksom nej, alltså ni får inte lov att göra det, för alltså så mycket jobb som det kommer ta av oss. Och vi har sagt till flera månader innan att det här skulle vara gjort. Och alltså, det var verkligen jättedåligt. Och nu så har vi ju spacklat igen, eller jag har spacklat igen våra väggar så här. Och det syns ju fortfarande på vissa ställen. Så vi, då var det liksom så här bara, ja men då måste vi ju måla över det med en vit färg. Så vi skulle kolla upp kulören och så här. Så att vi kunde välja någon som sa likadan som vi kan måla över på de ställena liksom. Men sen så gick vi till kontoret och frågade och då sa hon bara att, ja men ni ska bara spackla, vi målar sen. Bara jaha? Det kunde ni ju sagt till oss liksom. Kunde ni ju sagt på förbesiktningen bara. Ja, så massa sådana här saker. Och jag är jätterädd på besiktningarna att vi kommer stå där och de kommer ge oss en faktura på väggarna som alltså vi har spacklat nu. Även fast vi har varit där och frågat liksom väldigt specifikt om vi ska göra det eller inte. Och de har sagt att det behöver vi inte göra.
så tror jag nog ändå att de kommer göra sådär. Alltså, jag kommer inte betala den fakturan, kan jag säga. Så jag är jättenervös inför superbesiktningen, att den ska gå till helvete på grund av dessa grejerna. Det är ju liksom den anledningen till att vi har anlitat en städfirma till städa. För att vi har inte tid att köra ner här. För en ombesiktning kostar 500 kronor också. Och vi har inte tid att inte köra ner. Köra upp här. Och göra en massa nya besiktningar 15 gånger. För att de aldrig blir nöjda. För att, jag vet inte. De är jättekonstiga. Det är därför vi har tagit en städfirma denna gången. För att de liksom... För det är den städfirman som de använder om de städar lägenheter. Så då måste de ju hålla den kvalitet som de vill ha. Och sen så har jag ett paket. Alltså jag beställde ett paket från Kina. Det var så här förbeställning på någon sminkpaletter, ögonskuggspaletter som jag vill ha. Så jag beställde dem i december tror jag. Men så var det förbeställning så skulle de ju skicka det i februari. Efter det kinesiska nyåret. Men sen har det ju blivit väldigt försenat på grund av coronaviruset. Så det har ju inte skickats förrän nu den 22. Så jag kommer inte hinna få paketet innan vi har flyttat härifrån. Och jag vet inte hur jag ska lösa det. Alltså det går ju att lösa om det hamnar hos ett postombud. För då får vi ju bara köra upp här och hämta det typ på Maxi. Men om det hamnar i brevlådan här. Så kan jag inte få det. Jag vet inte helt hur det funkar med eftersändelse. Och jag kollade på det men det var fan svindyrt. Så alltså jag vet fan inte hur jag ska göra med det. Så det är jag så helt jävla uppstressad över. Jag vill bara liksom få det överstökat. Så att vi har det gjort. Vi flyttar och sen är vi bra med det. Så jag är lite nervös över lägenheten också. För vi har ju inte sett hur den ser ut. Det blir första gången vi får se lägenheten på måndag. Självklart ska ni få följa med då. Vi ska vlogga den dagen. Så den här skåren är inte bra. Så jävla klumpig. Jag ska i alla fall hitta någonting att ha på mig. Och sen så ska jag spela in den här videointervjun som jag har. Så att jag blir klar med det idag. Välkommen till kommunals A-kassa. Du kommer nu få 3 val. Har du frågor om hur man ansöker om ersättning? Kommande utbetalningar? Eller vilka regler som gäller när du blir arbetslös? Tryck 1 och fyrkant. Så jag hoppas med hela mitt liv att jag får någon av de här jobben som jag har sökt nu. Så att jag bara kan skriva ut mig från arbetsförmedlingen och bara fuck off och kassan. Och ja, för att jag, alltså jag orkar inte. Och det är så jävla tråkigt att behöva ringa sådana här samtal. Behöva sitta i kö hur länge som helst. Liksom jag fattar att det är kö för att det är många som ringer. Men liksom när man väl kommer fram till någon. Så är det alltid någon som är skitotrevlig. Och inte har någon förståelse över att man inte förstår hur saker går till. För att man kanske inte har varit arbetslös hela sitt liv. Eller jobbar med något sånt här. Så att man faktiskt vet hur saker och ting går till. Och när man ställer frågor. Att de typ bara suckar. Och tycker att man är jättejobbig. Och knappt ens vill hjälpa en. Och bara, nej vi gör inte sånt här. Nej, varför står det att ni ska göra det då? Och varför har ni gjort det innan, andra gånger? Alltså, jag blir så trött på att prata med såna människor. Alltså jag fattar verkligen inte hur de har lyckats få ett jobb i kundtjänst. Okej, visst jag fattar att man får jättemycket skit om man jobbar i en kundtjänst. Alltså om man är otrevlig mot de som ringer, då förtjänar man den jävla skiten. För alltså, man kan ju inte... Börja med att svara ett samtal och vara sur. Alltså det funkar inte så. Även fast man är sur. Och någon har varit skitotrevlig mot en innan. Och du sen får en ny kund. Så kan ju inte du lägga skulden på den nya kunden. För den har inte gjort någonting. Alltså då kan man inte jobba med sånt. Jag har jobbat med service. Jag har jobbat på ett äldreboende. Och det är samma sak där. Alltså även fast någon har typ slått dig innan. Och skrikit på dig. Och kallat dig en massa hemska ord. Så kan du inte gå till nästa. Och ge den skit för vad någon annan har gjort till dig. Utan du får hålla ihop och se och vara trevlig till nästa. För att den kan inte hjälpa det. Och om man inte klarar av att göra så. Då kan man inte jobba med alltså serviceyrken. Då får man söka sig till andra yrken. Nej, alltså jag blir så arg och irriterad när jag behöver ringa såna jävla samtal. Klockan börjar närma sig 1 i alla fall. Så jag ska fråga Sebbe hur han vill göra med maten. För han ska snart köra från jobb. Så jag vet inte riktigt hur vi ska göra med maten. Så jag får föra en konversation med honom och se vad han
vad han tycker är bra. Vi hade rester i kylskåpet från helgen. Kladdkaka och glass. Så jävla gott. Hejsan min lilla bebis. Vad är det med dig? Hon tycker inte om att vara ensam hemma med mig när Sebbe inte är hemma. Hon saknar sin pappa jättemycket. Jag är inte en favorit hos Selma om man säger så. Det är Sebbes katt. Siri är min katt. Var är Siri förresten? Jag tror hon ligger så i sängkammaren. Här har vi henne. Här ligger min mise. Ja. Hej. Hej. Hejsan. Hon har blivit så stor. Hej. Min fina mise. Hon är så kärlen. Selma, hoppa upp då. Selma. Starta. Siri älskar skrivmaskinen. Hon kommer alltid när den är igång. Är det så kul? Är det? Sen är hemma. Nu ska vi gå ut i bilen. Och köra till Helsingborg. Köra bil. Köra bil. Nej. God morgon. Klockan är 7. Siri, vad gör du? Vad du syssla med? Alltså jag är så trött. Vi kom hem sent igår. Vi var hemma vid 9 typ. Jag var skittrött när vi kom hem men jag kunde ändå inte somna. Alltså jag vaknade så himla många gånger i natt. Katterna har varit jättejobbiga. De har klättrat på allting, sprungit runt, tagit sönder saker. Så de har väckt mig jättemånga gånger. Sen så har även Sebbe väckt mig jättemånga gånger. Han har typ väckt mig och pratat i sömnen. En av gångerna så typ kramade jag honom. Och han bara, nej. Så här kan vi inte göra. Inte innan intervjun. Jag bara, va? Nej, så han har haft väldigt mycket konstiga saker för sig i sömnen. För han har väckt mig jättemånga gånger. Och pratat en massa. Och ja, alltså jag har typ varit uppe och druckit och gått på toa. Typ 5 gånger. Så det har inte varit en jättebra natt. Typ 7:15 vaknade Sebbe och bara, oh shit. Jag skulle varit på jobbet för 1,5 timme sedan. Jag bara. Så då har han glömt att sätta igång sitt alarm. Ska titta på lite YouTube. Jag vill ha. Jag gjorde lite frukost. Vi hade inte tillräckligt smör för att breda 2 mackor. Så jag stekte dem istället. För vi har flytande margarin. Sen lite majonnäs för att vi behöver göra slut på det innan vi flyttar. Det känns ju onödigt att slänga det. Och sen 2 skivor med... vad är det? Korns veganskivor typ. Kolla... Det snöar fortfarande. Alltså det snöade så jävla mycket när vi körde hem igår. Jag körde hem. Det var så jävla mörkt. Och det snöade så mycket. Alltså jag såg ingenting. Jag körde typ i 50 på motorvägen. Spelat lite Sims för att få driva tiden och klockan är 11. Siri är här. Oj vad du spinner lilla vän. Hon är väldigt kär i kameran. Jag har i alla fall en hel video som jag ska redigera. En video som jag ska lägga upp under tiden som vi flyttar. Eller lite efter. Men jag har så här spelat in lite grejer som jag kan ladda upp under tiden. Så vi flyttar och alltså typ så den första veckan innan vi liksom har fått ordning på allting så kan det vara ganska skönt att ha lite saker planerade så att det kommer upp någonting på kanalen men jag kommer troligtvis inte ha tid att filma så mycket då eftersom vi flyttar. Det tar tid att packa upp saker och det är så jävla tråkigt.
Men ja, det är ju sånt som måste göras. Och efter vi har packat upp allting nödvändigt så här, så ska jag även börja filma vloggar där jag inreder vissa av rummen. Jag tror jag ska börja med sovrummet. Jag tänkte gå och slänga in tvätt i tvättmaskinen. För att vi har ganska mycket tvätt som måste tvättas. Och jag vill tvätta det innan vi flyttar. Så att allting liksom är rent när det är närpackat. Och det är rent så vi kan ta upp det och lägga in det i garderoben och så här. Men nu la sig Siri här. Och vill mysa med mig. Så då känner jag mig lite elak om jag går och tar hand om tvätten. Så hon är så mysig. Nu ska jag försöka fixa lite tvätt. Ska vi se om det går att ens få ut någonting härifrån. Här är kaos. Nej, ljus tvätt i alla fall. Så det ska jag... Det ska jag tvätta. Alltså jag har inte gjort min hudvårdsrutin än. Och klockan är typ 2. Måste kamma mitt hår också. Jag tänkte faktiskt packa ner mitt smink sen. För, alltså... Jag såhär bara, nej men jag ska inte göra det förrän dagen innan liksom. Det jag ska spela in... sminkvideos till Instagram. Men alltså jag vet ju själv att jag inte kommer göra det. För jag har sagt till mig nu flera dagar bara. Jag har videos till Instagram. Har jag gjort det? Nej, det har jag inte. Så jag kommer inte göra det. Så. Hej Selma. Så det är inte lönt. Alltså det är lika bra att jag bara packar ner det och har det gjort. För att allting måste vara nerpackat på söndag. För då kommer Sebes pappa. Med ett släp och hämtar de flesta av våra. De flesta av våra flyttlådor. Ska du också tvätta ansiktet? Ska du det? Hoppa. Alltså mina handdukar luktar godis. Jättekonstigt, typ sockervadd. Jag tömde bara den här klädställningen lite snabbt. För vi hade ett kläder på tak här. Och den ska låta stå här inne för att vi kan inte ha kläder framme, alltså hängandes. Utan att ha ett rum som vi liksom kan stänga. För katterna klättrar i kläderna och får stå kläderna. Så kläderna får vara här inne liksom. Mitt sminkbord är här. Jag har smink i alla dessa. Så allting ska ner i lådan nu. Kolla så mycket det är här nu. Jag har inte kommit jättelångt. Men jag har fyllt 4 sådana här Look Fantastic-lådor i alla fall. Men alltså jag mår så jävla illa. Känns som jag ska spy när som helst. Det kan vara för att jag inte har ätit idag. Så jag kokade lite pulvermos. För att jag försöker rensa skåpen. Så jag ska trycka i mig det nu. Gott. Jag har ätit och jag mår inte illa längre. Och jag har packat ner lite mer saker i lådan. Alltså jag har ju den här som inte har ett lock. Men jag har en helt ny. Så jag funderar på om jag ska slänga denna. Det känns ju onödigt för att jag har mycket kvar av den. Men sen samtidigt så kommer den gå sönder. Och där kommer komma smink överallt. Så jag tror jag slänger denna. Jag har fyllt den lådan och den lådan. Så jag har lite grejer kvar. Men jag behöver verkligen redigera färdigt videon som jag höll på med innan. Jag ska ha lite extra text och så här i videon. Så den har tagit lite tid att redigera. Det är faktiskt Simas flaska. Nej, hon kommer att vika sönder och så kommer det inte kolla i den här sängen. Alltså kolla som hon luktar. Nu tvättar hon den. Nu vad du söt. Oj, akta tänderna. Nej, men nu jag tar den här. Tack. Natalie och Hugo var här för att de skulle ha vår bokhylla. Som har varit och hämtat den och sen så var vi även och åt. Men det är så jävla mörkt nu så jag tänkte jag avslutar vloggen. Ni har ändå fått se 2 dagar nu så jag hoppas att ni har tyckt om den här. Glöm inte att prenumerera. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video.